Styr matchen. Bra Joel! Då kom kurvan. Där ja! Bra, mycket bra. Mycket bra. Mycket bra Joel. Stick därifrån Joel. Stick därifrån nu Joel. Stick därifrån Joel. Du kan sticka därifrån. Bra. Stick därifrån Joel. Rör på Joel. Du vet hur du ska göra det. Du vet hur du ska... Där ja! Bra! Mycket bra. Nu jobbar du på att där ja, passera. Kontrollerat. Med press. Bra Joel. Passera kontrollerat med press. Du vet precis hur du ska göra det. Bra Joel. Där kommer passeringen. Fortsätt jobba passeringen. Ja, bra. Där har du det. Bra kämpat. Nästa gång lyckas du. Det ser riktigt bra ut Joel. Nästa gång lyckas med passeringen. Du är på gränsen varje gång. Nästa gång tar du. Det ser skitbra ut. Du leder på poäng. Det ser riktigt bra ut. Samma sak igen. Där ja! Och så plockar du kullen. Där ja! Mycket bra Joel. Mycket bra. Poäng. 4-0 Joel. Halva tiden kvar. Det ser riktigt bra ut. Passering igen. Där ja. Bra ut. Mycket bra. Lägg press och jobba på passering. Där ja, lägg in pressen. Där ja! Nu händer det grejer. Bra Joel. Bra Joel. Mycket bra. Mycket bra. Mycket bra Joel. Där ja. Och jobba på passering. Lägg press, jobba på passering. Det här spelet funkar, kör vidare. Andas när du kan vara. Där ja. Bra jobbat. Lyssna på dagen här.
Kom igen Joel, bli inte loj. 5,5 minut. 3 minuter kvar. Lite lat nu Joel. Fortsätt jobba. Fortsätt jobba. Du styr matchen hela tiden. Fortsätt styra Joel, fortsätt styra, låt dem inte ta initiativet. Det är du som äger matchen, eller hur? Där ja! Där ja! Poäng! Poäng Joel, poäng! Mycket bra Joel, mycket bra. 1,5 kvar. Men det måste du ändå kan du ta dem där. Mycket bra Joel. Den har vi på dig. Låt dem inte sticka där. Behåll positionen. Behåll positionen. Där ja. Där ja. Bra där. Bra Joel. Akta de där grejerna nu. På 1 minut kvar. Jobba. 1 minut på dig. Återta position Joel. Återta initiativet. 1 minut på dig. Det är du som styr Joel. Det ser riktigt bra ut. Det är du som styr. Jobba lätt. Väl grabbar. Fortsätt styra Joel. Fortsätt styra. Jobba lite lägga hållare bara. Fortsätt styra Joel. 30 kvar nu Joel. 30 kvar. 30 kvar Joel. Jobba, kom igen. 20 kvar Joel. 20 kvar. Där tar du. Sista 10 Joel. Sista 10. Time. Time. Hej!